Hallå allesammans och välkomna ska ni vara till, ja, Splayboat här. Detta är en riktig, hundraprocentig, behind the scenes av Splayboat. Eh, för nu är vi faktiskt inne på den här världen, den här Minecraft världen där vi spelade in Splayboat. Eh, och här ser vi massa djur. Eh, det är från Mo Creatures. Vi använder oss av det moddet för att få till den här hajen, Bruce Birkendorf. Eh, valpskottsskapare. Eh, jag tycker så att vi går in här i, ska vi se. Vi är typ vid hamnen just nu. Uh, här inne flyttar det på lite segare, det är för att det här är extremt mycket bottar här. Uh, som vi ser. Här har vi då Figgen. Uh, namnen här kan ni ignorera, det är random namn som kommer upp när man skapar en bot här då. Men detta är Figgen, vi la in den här uh, liksom så här typ Uh, utan hans kännedom så bara slängde vi in honom liksom. Uh, här har vi från det sista avsnittet när jag filmade jinx här till en, ja, liten extra scen behind the scenes och så. Uh, så vi har allting här. Här inne har vi från första avsnittet när uh, Stamsite sprang in till ufo Kimmy som, uh, ja, de pratade om uh, hur mycket hytter och sånt kostar. Här är en, en, en kille som har uh, deckat det roliga är att vi ska se lite här uppe. Jag vet inte om man ser det ser serien, men han stod här hela tiden. Detta är en liten Hero brain. Ska vi se, titta. Vi ska zooma in. Åh! Oh, han stod där, jag tror inte man såg honom, men han var där hela tiden. Sen har vi lite mer Binding här. Miso satt här. Eh, och sen var det Raimdal som stod här och serverade en öl, eller vad det nu är för någonting. Stor stark, 3G, alltså 3 guld. Eh, så, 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 så det här är lite intressant faktiskt och nu, nu ska vi se en lite rolig grej här för att nu har vi ju, ska vi ska se om vi kollar lite här. Hmm, det är inte, jo det är den här båten eller är det den här, den här båten är det. Um, detta är båten vid hamnen uh, där vi spelade in det första avsnittet. Men det är bara det första avsnittet för här ser vi, här ser vi förarhytten hur det såg ut innan. Det ser liksom inte alls ut som det gör i serien. Uh, och det är för att vi ska sticka dit nu. Warp boat. Vi har massa warps till alla ställen. Jag tänker att vi ska gå igenom hela splayboat-världen. Uh, det är inte jag som har byggt allt det här om ni undrar. Rimdol har byggt extremt mycket. Jag har byggt en del också. Jag hjälpte till. Här har vi den här green screen-grejen som jag gjorde i sista avsnittet. Uh, jag bara bytte ut lite blocks här. Uh, här var det såna extra båtar och här nere så hade vi det här kaoset när alla försökte fly. Um, och... Ja, titta här har vi lite rum här. Det här är ju till... Vi ska se. Nej, kan vi inte komma in här? Kom igen. Tjoff! Här inne har vi den här lyxhytten som UFO och Kimmy fick till slut. Man fick inte se hela hytten ordentligt men här hade de sitt sovrum och en liten datorplats. Och så kan man gå upp här. Och här uppe så var det också stället. Här filmar vi inte alls men här skulle det vara en pool. Vi tog bort vattnet för det droppade igenom. Här är duschar. Legit duscha. Kolla så nice! Jag stäng av den. Um, och det här är, jag vet inte, så här, handdukar och så. Okej, okay. men, men, men så var det här i alla fall. Uh, och det är då ut till uh, korridorer här. Uh, vi har till och med, vi ska se vad som finns här borta. Vad är det här för någonting? Här har vi... ooh, uh, Kolla in, kan vi stänga den nu också? Nej, skit i det. Här, här har vi just den andra vägen. Här har vi ju då äh, rummet där Jinx blev mördad. Nu ligger han i, i sängen här. Han är inte här uppe längre för vi tog bort det för vi skulle filma i slutet när Valpskott gick in i övervakningskamerorna och äh, slog ihjäl honom. Och här står jag och filmar. Jag vill filma lite äh, intervjuer och sånt här. Om vi klickar ner, ska vi se det här inne. Här har vi det här! Här ligger Valpskott fortfarande. Äh, det ser inte exakt likadant ut som det gjorde i serien då men, men äh, Ja, det är väl lite annorlunda att se men, men här har vi det här stället, så sprang då UFO ner härifrån. Eh, och så kom han in här och så sköt han valp, så fick valpen sköt jätteont och så låg han här. Eh, det är allt guld som blev stylet då. Eh, det är ganska kul. Vi ska se lite om vi kan hitta någonting. Oj, här brann eh, Ni får tänka på att båten är ju sen senaste avsnittet, så därför jag alla uppe i sina intervjustolar. Om ni inte har sett det senaste avsnittet så finns det på Spel Gaming. Där har ni alla Uh, sju avsnitt med behind the scenes. Jag länkar allting i videobeskrivningen så ni kan vara helt lugna med det. Nu kommer vi också på botten här. Här har vi de här som chillar lite i poolen här, stemsite och vi har Valpskott och mig här. Uh, ja, men det är väl typ det. Jag vet inte riktigt. Konfarummet kanske vi Vi har hissen här. Den användes i avsnitt hmm, Det Kan det vara tre uh, Men det är en riktig hiss piston som vi öppnade upp lite smidigt så här så drog Raimdoll i en spak liksom. Här filmar jag överallt men det är bara för att jag satt upp de här kamerorna. Här Svealin så kom anti war här och bara Hej, oh la la eller något sånt där. Okej. Okay. Finns det något mer kul? Jo, vänta vi ska se. Warp, Confa. Jag tror det är väldigt mycket folk. Åh! Oh, här sitter hela gänget nästan. Det var det här, och de här vet jag inte vad det är för någonting. T... Alltså, massa, massa gubbar och sånt. Så åk gjorde vi en shot här och så pratade de massa och sånt. Och UFO liksom trodde att han skulle vattna plastblommor och... Allt och det stod 'movie theater men det byggde vi om och lite grejer. Så att äh, men så är det faktiskt. Um, så att, äh, men det här är liksom... Det är liksom hela Splayboat. Uh, så visste ju massa mer grejer, massa mer behind the scenes grejer. Uh, vi hade till och med, vad hette han, du, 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 du. Just det, vi har ju det här stället. Det här är rätt så nice. Uh, det var som, de, de pratade fest och prata, festlokalen sitter softis här. Det här han var med helt själv. Utan vände man så, gjorde man nog. Uh, lite annat folk. Så att uh, här har vi också matsalen här va? Stämt så att vi intervjuade där. Och sen så har vi köket här. Där jag hit, blev hit. Det var där man trodde att jag liksom skulle ha en TNT. Där vi lurade tittarna att ''Drimse är den skyldige, det är han som har TNT''. Men så var den inte. Utan de som trodde att jag var mördaren. Ja, blev lite lurade måste jag säga. Tyvärr alltså, men, så blev det. Äh, nu går det väldigt snabbt här. Äh, men vem var det? Just det? Äh, han Jonny knull Jonny från random making movies, eh, var ju med i Splayboat. Men eh, han blev bortklippt från det riktiga avsnittet. Men han ska vara på båten någonstans, eh, i något fönster. Ska man kunna säga. han. Det är avsnitt två, kan man se han i ett fönster. Jag säger inte mer än så, ni får själva kolla upp det. Vi sa Warp, Nyheter, för där är han med igen. Nu kommer vi till Nyheterna, nu laddas alla skins in. Här har vi han, eh, oh, kommer inte ihåg vad han heter, men det är han som är typ sån här... Eh, Ja, reporter till nyheter och sånt för eh, typ TV4. Eh, och sen har vi knull i här och sen så har vi lite andra gubbar och vi har UFO. Eh, och då han, intervjukillen. Och sen hade vi den här eh, typ garna killen som sprang här utanför och eh, ja, var allmänt i vägen och höll på. Det här är ingen fin byggnad utvändigt men eh, Ja, vi filmar ju bara här inne. Från den här kameran. Vi, film, vi, filmar, allt med, vi filmar allting med de här kamerorna om ni undrar. Nej, det gjorde vi kanske inte riktigt, men eh, nästan. Och det här ska vara liksom belysning och så. Här. Det, det, om ni är i en riktig filmstudio eller så tv-studio och kollar upp i taket så är det bara massa svart med lampor och sånt där. Eh, så är det, men det ser man inte i serien ändå. Eh, men detta här är playboat i alla fall. Eh, och det är filmat med typ så här... 80% bottar eh, och 20% raimdahl som styr gubben. Eh, för vi hade tyvärr inga riktiga youtubers, eller vad ska man säga, riktiga. Vi hade inga liksom youtubers på plats vid självaste bildinspelningen utan de skötte ljudinspelningen själva. Eh, men det är liksom grejer överallt. Jag har säkert missat hur mycket som helst. Eh, så att jag vet inte. Vi hade den här. Här satte folk och chill innan. Men vi har tagit bort mycket båtar. Man skulle haft så här olika versioner på båten. Eh, och här har vi ju, ja, cellerna. Och nu kommer vi under båten. Och ett hål också och sånt. Just det, motorerna. Undrar vad de är någonstans. de måste vara... Nu ser jag ingenting. Hallå? Ska vi se. Vi åker högst upp i båten. Och sen ska vi... Hmm, det finns ingen warp dit. Hamn. Inomhus? Nej, jag tror inte det. Hmm. I alla fall så har vi... Du, du, du. Det kan vara här nere. Vi ska se lite. Eh, kan det vara något kul här nere? Ja! Här har vi! Här står valpskott med en skiftnyckel och så står för här och så ska jag starta backup-systemet. Här är hål i taket och grejer. Så hade vi en råtta som sprang runt här. Det såg man i, i själva serien. Eh, och det var Raimdal som var råttan då. Så är det. Okej, okay. vi ska kolla lite på förarhyttan. Eh, där kan jag berätta en rolig grej. Vem det var eh, som valpskott dödade. För att eh, nu kommer vi nog där bak. Okej, okay. det blir Vi ska fram hit. Eh, vem dödade valpskott i förarhyttan? Eh, nej, vi var rätt. Hallå, vad håller jag på med? Eh, vem dödade valpskott i förarhyttan? Jag tror inte det, var, det kom så många frågor på det. Jag tror inte det var en fråga alls faktiskt. Utan det var faktiskt, nu ser man inte det här för nu sitter eh, Stamsite och Therios här och eh, kollar på övervakningsvideosarna. Men det var DRL eller DRL, Dr Lundberg, Valpskotts typ, nära kompis då. Som blev dödad. Eh, det kan man se på hans skin, men man ser det lite dåligt. Och det var här allting avslutades. Eh, vi höll... Eh, vi höll vårt tal här som Stamsite filmade. Och sen sprängdes det här. Men den sprängda versionen har jag tyvärr inte. Men det är därför det är För Vi hade en Redstone-koppling här ner under hit. Ska vi se. Ja men titta! Här är ju tnt kvar här. Ha! Nice! Okej, okay, så att det, det var ändå liksom så långt. Okej. Okay. Uh, ja, men, ja men så är det faktiskt. Uh, så det här var... Splayboat, en, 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 ja, en liten serie på eh, Splaygaming. Om det kommer komma fler, det, det kan inte jag riktigt svara på just nu. Men eh, det är så här, det är här i alla fall, en liten titt på Splayboat. Eh, kanske kan vara mer kul, vet inte om det finns något mer i hamnen. Jag tror inte riktigt det va. Men... ja, eh, men det är ändå väldigt roligt att spela in den här serien. Eh, så är det. Vi hade ett mindre team än de tidigare serierna. Så här, ännu mer bottar, lite nyare mods och, och, och allt sånt där då. Men jag tyckte ändå att det funkade väldigt bra. Ja, det, det, det är väl typ det. Jag kan inte säga så mycket mer än att vi liksom försökte göra det så roligt vi kunde. Sen är det klart att alla kan ju inte liksom gilla allt så är det liksom alla tyckte inte att var bra och så vidare. Men, men det är liksom att man... Så är det liksom bara. Det, så är det. Men jag tyckte ändå att de, de flesta tyckte det var bra och, och så. Eftersom att jag hade inte alltid i världen till att lägga ner på den här serien. För det är i stort sett bara jag och Reimdahl som har spelat in. Eller det är bara jag och Reimdahl som har spelat in på plats här vid båtarna. Och sen så har de andra skickat in ljud. Så att det är väl lite så det ser ut. Uh, och sen är det ju som sagt då en Splay-serie så vi hade bara Splay-partners med. För att man får inte ta med andra eftersom att det ska upp på Splay-gaming så det var ganska logiskt. Här var någon! Titta! Det här har jag inte sett. Här är någon gubbe som står där uppe i taket. Ha! Men i alla fall! Det här var en liten bynde scenes, en liten extra titt på Splayboat för nu är serien över så det, ni kommer inte se mig härifrån tyvärr. Men så är det, allting har sitt slut, även Splayboat. Så jag får tacka så mycket för att ni har hängt med även på den här videon och ni kan ha kolla in serien. Har ni redan sett den så kan ni ju kolla in den igen ifall ni känner för det. Ja, så det var allt för mig. Hej då!